Jag tänkte så kika in lite på SP500 där jag har köpt en position för uppgång och det är en väldigt långsiktig position då. Så jag lägger ut en köpsignal här. Hiken har ju slagit om och sånt där. Men jag kan tänka mig att vi kommer fara ner lite här och fara runt och sen bära upp vidare uppåt. Annars kan det vara så att det vänder och ja, sticker på uppåt ändå. Det får vi se. Men jag har tagit en liten position och jag har ju köpt genom Avanza har gjort. Om vi gör så här, vi tar PMP Paribas, går in på produkter och det är ju lång, så vi går här nu, då går vi mini lång nu då. Så väljer man tillgångar, index och så tar man SP500. Jag har köpt in mig på 42an här och här har vi stoppen då, 22,88. Så hävstång med ja, runt mellan 67%. Och det här är ju inget jag rekommenderar, utan man får ta sitt ansvar själv vad man köper och sånt. Och stoppet på den ligger här då. Så det finns väldigt bra utrymme för att det ska fladdra runt ett tag här. Så tillbaka, ta bort det där, går in i 15 minuter. Det är lite, vi hade ju en B-våg här och jag gick över och tog ut den toppen och sen vek jag ner. Kan vi också säga samma nu att ja, jag gick över de här topparna. Och det kan vara 1, 2, 3, så det kan vara en B-våg för vidare nedgång nu då. Skulle gå ner här nu då och vända på uppåt och ta ut den botten, ja då har vi troligen 1, 2, 3 upp då. Så ja, och då tänkte jag att då ska jag vara med lite på uppgången här om den ska bli en sån. Skulle det fara på neråt vidare här nu och vi får någon fin omslag här nere, ja, då köper jag bara mer i den mini futures då, med den stoppen här, ja. Så yes. Och där skulle jag exempel köpa på mig mer när den börjar fladdra runt där, så får ju det här medelvärdet lägre då. Och sen när det vänder på, då går jag ju plussan då, men så det funkar. Men jag har tagit 1% av mitt kapital och stoppat in den och så. Så får du ligga lite där och fladda runt. Så och skulle det bli ett jätteras ner här nu då, så kommer jag ligga kvar. Jag kan tänka mig att det kommer gå under en sväng här, men ja, jag tror inte att det kommer bli jätte ras ner här då. Vi får se lite vad som händer om den går upp här nu och ja, säg att det går spikrakt upp kan man säga då. Och så gör en lägre topp någonstans här och sen kommer trycka neråt, eller det kan även gå sidledes. Vi får se. Yes. En liten snabb uppdatering här på SP500 så yes. Ha det så bra. Hej svejs.